Så en diskussion rörande historien i husens fenomenologi kommer nu som sista inslag idag. Detta svarar mot en vanlig bild att fråga om hur det blir ett tema först hos den sista husen. Vetröta, halvsjuka, influerad med mycket influenser. Så det är en bra stämning för att förstå den första innebörden av historia hos Husserl. Den första innebörden skulle jag vilja kalla för en kulturell förståelse av historia. Historien förstås som kultur, traditionsarv, och visa på hur anden konstitueras och träder fram som en värld i en värld. Så den kulturella gestalten som i sin tur visar fram som en denna kulturella innebörd av historien är för Husserl Europa. All kultur och historien är för honom andens uttryck. Men det är Europa som visar huruvida anden uttrycker sig som kultur och historia. Det som för honom utmärker Europa är uppkomsten av filosofin hos de antika grekerna. Uppkomsten av filosofi i människans historia är för hos uppkomsten av en oändlighetsidé. I idéens oändlighet. Vad som utmärker detta särskilda slag av vetande som kallas filosofi är ett oändligt sökande som inte söker en slutgiltig mening eller evig sanning, utan ett vetande som söker sin egen radikala oändlighet. Det som enligt Husserl utmärker Europas historia och kultur är just viljan att gestalta både det egna konkreta livet och världen i enlighet med denna filosofiska oändlighet. Förstått som oändligt sökande och inte som ett slutgiltigt svar är filosofin andens märkliga liv. Ett liv som är hemma hos sig när det är på väg. Ett liv som är i sig när det förvandlar sig själv. Det är alltså ett självförvandlande liv. Ett liv som hittar sig själv när det överskrider sig själv. Som oändlig uppgift ingår i den ursprungliga grekiska idén om förnuftet, logos, att förnuftet ständigt måste söka sig själv eftersom det aldrig kan hitta sig själv på ett definitivt sätt. Förnuft är sökande efter definition, men aldrig definitiv förnuft, annars skulle det vara död förnuft. Därför ingår i denna oändlighetsteleologi inte bara risker, utan även både irande och förvirringar. Så som kärna till Husserls historiebegrepp är det denna filosofiska oändlighet som definierar Europas historia som historien av en andlig kris. Europas kris, vilka han även beskrev som sjukdom och trötthet, består av en avvikelse från den filosofiska oändligheten som sker med den moderna rationalismen. För Husserl innebär moderniteten i stort sett tiden då filosofin förirrar sig och glömmer bort sin ursprungliga grekiska mening av en oändlig uppgift. I denna förvandling förstås det oändliga sökandet som en ändlös universalisering av tudelningen mellan materia och ande, mellan natur och historien, mellan kropp och själ. Därmed utvecklades en positivistisk formalism och objektivism som enligt Husserl utgör den yttersta motsättningen till den grekiska idén om vetenskap. Modernitetens förvirring ligger för Husserl i det moderna försöket att anpassa den grekiska filosofins idé till den moderna idén om vetenskapen. Därmed har idéerna separerats från sin kropp och kroppen från meningsalstrande. Här uppstår den moderna naturalismen och objektivismen, momenten i historien där anden separeras från naturen, en tanke utan kropp och en tanklös kropp.
Eva Husselandsi ligga bakom rationalismens förvirring som gjorde det att den europeiska mänskligheten insjuknade när det inte längre kunde gestalta ett liv enligt den oändliga uppgiften av att oändlig söka mening, av att fråga om mening. Fenomenologins uppgift i Europas andliga historia uttrycks då som den av att återföra, på latin reducere, reducera, föra tillbaka tänkandet till sakerna själva. Till sakerna själva är dock inget som finns dolt bakom idéerna eller meningarna. Det som Husserls fenomenologi upptäcker och skänker oss som tänkande uppgift är att sakerna själva inte finns som ting eller något i sig. Ty tingen eller något i sig är redan mening. Sakerna själva finns inte. De träder fram, de ger sig till känna som meningsskeende. De är därför varken ting eller saker utan fenomen. Det ger sig till känna som ting, som si eller så, som den eller det, i en meningskontext. Därför blir det fenomenologins uppgift att beskriva hur något träder fram som något, till skillnad mot att förklara vad något är. Det teoretiska fokus förflyttar sig från existensens vad till existensens hur. Därmed blir det möjligt att föra idéerna tillbaka till de konkreta erfarna livsvärlden såsom deras sanna a priori och därmed att upptäcka de konkreta subjektiva korrelater till förmenta objektiviteter. På så sätt framträder det hur människan samtidigt gestaltar sin egen mening när hon gestaltar en värld av meningar. Därför insisterar den sena Husserl på att faktavetenskapen bara skapar faktamänniskor, eller verklighetsmänniskor. Blåst Tatsachenwissenschaften machen bloße Tatsachenmenschen. Fenomenologins uppgift blir därför även att föra det mänskliga förnuftet tillbaka till sig själv, till den grekiska nedbörden av förnuftet som en förkroppsliga själ, ett beskälad kropp. Förnuftet definierar här hela människan såsom den som görs av sitt görande i världen, såsom den som tänks samtidigt som den tänker världen, såsom den som förändrar sig själv när det förändrar sin omvärld. Eftersom förnuftet är ett oändligt människeende kan förnuftet förvirra sig men också återfinna sin mening. Europas kris är därför för Husserl filosofins kris, en förvirring i förnuftets idé som har glömt vad som har drivit fram det moderna idé om vetenskap, nämligen det oändliga sökandet.